Tjena YouTube, varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag blir det ett verktygstest och vi ska testa en metallkapsåg. Det här är ju alltså en metallkapsåg med en sågklinga i istället för en sån här traditionell klinga som brukar sitta i de här liknande, de som sitter på en vinkelslip som man får byta ut rätt så ofta för de slits ner. Och jag har aldrig provat en sån här med betänder på, så det här så blir jädrigt spännande att prova. Och det är ju en riktigt, ja, det är ju riktigt nice att kunna ha en sån här metallsåg när man bygger avgåssystem och så sågar metallprofiler, vinkeljärn och rör och etc. Och det kanske ekar lite och det är lite tomt, och det är för att vi håller fortfarande på att flytta in för fullt. Och så här ser det ut bortåt, så det är fullt kaos. Men här vid har vi ju lite ledig plats att filma en video på i alla fall. Så vi unboxar väl den här badboyen och tar en titt på den. Glömde ju givetvis säga att märket är ju Pela Tools. Och det finns nog ett artikelnummer här om man är intresserad på en sån här. Och den är tung. Den väger 25 kilo. Det är en riktig pjäs. Ja, så vi ser om vi lyckas lyfta upp den här. Jag får nog lyfta ner lådan på golvet. Ja, den är tung alltså. Så här ser det ut i kartongen. Jävlar, om den här, att min mikrofon rök igen. Det kändes. Nej, det gjorde det inte. Jag är så jävla stark. Ja, så här ser den alltså ut. Jag såg i kartongen så var det med extra kol till motorn, så det är ju ingen borstlös motor då, va? Här har vi en spärr. Så vi ser om vi kan lyckas trycka neråt lite och dra ut spärren så. Amerikanerna är ju väldigt glada i sådana här, för nästan alla amerikanska YouTube-videos man tittar på så använder de en sån här metallsåg med en sån här klinga på. Och jag har faktiskt ingen kompis eller någon som har en sån här med en sån här liknande klinga på, så som man kan jämföra med här, en liten skål som spånet hamnar i som man kan dra ut och tömma, fast nu står den lite dumt på här så jag kan inte dra ut den så lätt. Den här går ju att justera både fram och tillbaka, och släpper man på spärren här så kan man ju snabbjustera. Och här ser jag att det finns en hel del olika vinklar och såga i 10, 30 och 45 grader. Och det verkar som att justera med en sån här snabbknapp, så låser det fast på 45. Så får man nog ändå spänna åt det här lite så att det blir riktigt. Med var även en sån här del, och det är ju för att kunna klämma fast rör i här. Kan man ju lägga i den när man klämmer fast sitt rör. Här är gasen, om man ska kalla det. Men vi kopplar väl på strömmen och så provar vi att starta igång den här. Nu har jag kopplat på ström på maskinen här, och så ställa den här rak igen tänkte jag bara. Så. Ja, ska vi prova? Oh, jävlar, det var drag i den alltså. Ja,
Den här ska nog bultas fast. Det är ju bulthål här för den, så jag får nog skruva den i någon bänk sen. För när man startar till den så hoppar hela arbetsvagnen till den står på. Ja, slutpratat. Nu sågar vi lite grejer tycker jag. Ögonskydd, hörselskydd såklart. Jag tänkte vi prova på en bit avgasrör först. Som första premiärsnittet. Så ser jag om vi kan få samma vinkel som jag har här nu. När jag sågar. Hissar vi upp er lite så kan jag testa så någonting kanske. Ja, spännande. Det är lite läskigt så här när man sågar med tänder så här, om det liksom hugger tag. Men den snurrar så fort så vi testar. Jag sa att det babblar. Jädra vad effektivt den sågade där. Vi ska prova en gång till härifrån på denna vinkeln. Och det gick fort. Den här skulle jag ju haft när vi byggde avgassystemet. Och det blev inte så mycket skägg på heller. Sitter fast en liten bit här. Men jag har en liknande hemma med sådana här vinkelslipskiva på. Och då blir det så jävla mycket skägg när man sågar. Prova ett snitt till här. Vi måste prova att såga mer grejer här nu. En bit vinkeljärn. Jag tror den är 3 mm tjock den här. Se om det går att spänna fast här. Det känns väldigt fel. Så gammal snickare och såga metall med ett sånt här blad. Vi testar vinkeljärn. Det här var löjligt. Ett T. Som ingenting alltså. Måste ju prova att såga något i vinkel också. Bara för att. Och jag ligger visst lite emballage kvar. Ja, den får ligga där. Det är en liten kartongbit. Då kör vi. Det var nej, han tar det här. Ja. Jag kom inte riktigt hela vägen in där, men det är nog den här kartongbiten som ligger här. Jävlar. Så.
blir en liten millimeter kvar här inne. Och börja av för hand. Ja, så vi ska hitta något mer att såga. En bit platt, ja. Sen har jag faktiskt slut på grejer och på såga. Liksom, hur fort kan vi såga av den här då? Ja, vilken grej. Jag upprepar som jag sa tidigare. Tänk så hade vi haft denna när vi byggde avgassystemet. Ja, det blev en liten snabb testvideo. Men jag var så sugen på att få testa den här. Och just nu står jag faktiskt och väntar på att min svåger Barno ska komma hit. Och så ska vi fortsätta inreda och greja här i garaget. Men ja, det här talar väl för sig själv tycker jag. Känns riktigt nice faktiskt. Att man inte haft en sån här tidigare. Har man ju kunnat önska sig. Och ja, hoppas ni tyckte det var intressant att titta på i alla fall. Så syns vi i nästa avsnitt igen. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Så syns vi nästa gång. Hej då! Långt in i skogarna, någonstans i Haboland, borde